Hej allihopa, välkomna tillbaks till denna video. I denna video så blir det då ett höstäventyr. För nu är det liksom lite kallare har jag märkt. Och allt och sånt. Yes. Och ni ser den skogen. Yes, vi ska in hit idag igen. Ja, jag älskar att filma in i skogen. Och ska vi gå in i här. Vi kan gå dit den här vägen annan då. Yes, vi tar den när jag hinner. Ja, ibland kliar jag för lite på benet, men det gör inget. Lite höstäventyr, det är fortfarande väldigt grönt, men jag har märkt nu att det börjar komma lite färg på löven. Bara en liten gnutta. Det ligger ju massa höstlöv på marken som ni ser. Yes. Och nu till denna video, kanske inte jag ska ha bild nu till video. Ni har ju sett, varje video har jag haft bild till video. Men nu har jag börjat känna att testa utan bild till denna videon. För se hur det känns. Det var så länge sedan jag inte hade bild till video. Då kanske jag kan lägga upp godmorgon-videos på vardagen. Ja, för jag vill ju alltid fixa bild direkt till videon när jag laddar upp dem. Ja, för det är mycket mer fräschare. Och sen har jag lagt dit så här. Någon kant på bilden till videos. Yes. Och ja, höstäventyr lite kort. För att den förra videon var lite strul för upp. Jag hoppas inte här blir strul på att få upp. Ja, för jag tycker inte om det är strula. Nej. Men det är spännande att vara där. Det är strul och jobbigt ändå. Yes. Ja, men det var det här korta höstäventyret. Då säger jag gilla, kommentera, prenumerera, se på ringklockan, dela. Så missar ni alla ni säger. Kommentera om ni ser fler videos från skogen. Och se om jag fixar bild till den här videon eller inte. Vi får se. Ja, det är ett höstäventyr. Yes, vi har sett studio. Hej då.